elefant, en gång, en fruktvärld där det fanns massa frukter. Vad ska vi göra idag? Jag vet inte, bananen. Vad tror du, gurkan? Ska vi rulla runt på marken och säga vi? Jag tror att han bara struntar i oss och inte svarar. Han kan ju inte prata, minns du inte det? Just det. Nej, men vad är det? Jag vill kolla. Nej, gurkan, gör inte. Nej, bananen, gör det inte. Ja, det är dags för. Då är det dags för frukost. Maten har kommit. Hej. Vem är du? Jag är bananen. Ska jag äta dig? Nu. Jag kommer från fruktvärlden. Men jag kan inte komma hem för jag gick in i en portal som gjorde så att jag kom hit. Kan jag bli av med dig? Ja, om du hjälper mig. Okej, jag hjälper dig då. Jag vet inte. Tycker du att vi borde leta efter gurkan? Han har varit borta ganska länge. Ja, han kommer säkert tillbaka. Så du är säker på att det är där i du kom, det är där i du ramla. Och du kom till mig. Ja, det är jag säker på. Herregud, vad var det där? Du har rätt, det är en portal där inne, men du kan inte hoppa in. Jag vet, en vän. Du måste. Det är bara. Vad gör han här? Jag vet du inte är min vän, jag känner någon annan. Håll mig framför han. Ursäkta mig, Zebra. Vet du hur man kommer sig igenom till fruktlandet? Nej, det vet jag inte. Kan du prata? Såklart jag kan. Alla här inne kan prata. Kan du röra och prata? Ja, det kan jag. Du, teckningen?
Eller tidningen. Greta Gris! Hej, hej! Varför har ni aldrig sagt någonting? Ja, vi trodde att du skulle bli chockad och dö. Så vi ville inte. Så klart jag inte skulle dö. Jag håller på att dö när den här bananen var här. Okej, jag har en plan. Fortsättning följer.